Come in!
Det räcker med det. Ja. Damn it!
si gira, torna a mirare, a assistere alla loro miscelia. Alba Cera, tutti in onore. Vi har ett fel på en tavla, ett tekniskt fel som gör att det ser ut som den utvisning, den stämmer alltså inte. Och den kommer att försvinna om det blir någon utvisning, men annars får den vara kvar tyvärr. Come on!
Ge mig en klubba. Yeah!
2 minuter återstår av vår.